Hej. Är du redo? Är du verkligen säker på det? Ja, men självklart. Jag blir förändrad av din far. Är det fint här? Ja. Är du lite rädd? Lite, men jag har inte. Ja. Vad var det? Vadå? Vad var det? Alltså, vad menar du? Det är spännande att vara här av naturen.